Jag står här med Malin Karlbäck som i år har gjort sin debut här på Gothenburg Horse Show. Malin, hur känns det att vara här i Göteborg? Det är fantastiskt att vara här i Göteborg. Man har ju varit här och suttit på läktarna förut, känt in stämningen på så vis. Men det är riktigt häftigt att rida in på den här arenan. Igår kväll var det jättemycket folk när vi red in där, så det var jättehäftigt verkligen. Jättekul. Du har ju tagit dig hit till Göteborg genom Lövsta Future Challenge, satsningen på unga ryttare under 25. Vad betyder det för er att få den här chansen? Alltså det betyder jättemycket för oss att få den här chansen. Det är ganska stort hopp från att vara young rider till att bli senior. Så det är jättekul att Lövsta vill göra den här satsningen. Att vi ändå får chansen att komma ut på såna här stora tävlingar och känna på hetluften lite. Det betyder jättemycket. Du är här med din häst Abrina. Kan du berätta lite mer om henne? Ja, hon är 11 år. Har haft henne sedan hon var 4. Ganska speciell häst med mycket karaktär. Lite het. Ja, men ja, väldigt speciell och lite svår så. Men hon gör allt för mig inne på banan. Och det känns som att vi är ett sammansvetsat par. Så det är jättekul verkligen. Mm. Har ni laddat på något särskilt sätt inför tävlingarna här i Skandinavien? Egentligen inte. Jag har försökt att inte göra det till en så här jättestor grej. Bara försökt förbereda mig som till en vanlig tävling egentligen. Och genrepet, eller ja, sista tävlingen inför här var ju Borås och då gick hon ju fantastiskt bra. Så att formen har ju känts väldigt bra hit, så jag har bara försökt underhålla det så gott det går. Mm. Och hur är det för din del att rida på den här arenan och möta de här världsryttarna? Är det extra press, extra nervöst? Egentligen inte. Jag känner att jag går inte in här med någon press egentligen på mig. Jag bara försöker njuta av att vara här så mycket som möjligt. Blir oftast inte nervös heller. Så det är väl en lite fördel så. Men jag är bara här för att försöka lära mig så mycket som möjligt och allting. Så jag känner ingen press från något håll på så sätt. Även om man vill prestera så är det ju, får man bara försöka göra sin grej liksom. Mm. Du har även fått ett stipendium här under Gothenburg Horse Show från Hennes & Mauritz. Som innebär ett års mentorskap av Malin Bajard. Stöttning av HM-teamet och 50 000 kronor. Vad innebär det här för dig? Ja, det innebär ju, eller betyder jättemycket. Och framförallt den som var påtänkt att bli utvald betyder ju jättemycket, verkligen. Så det ska bli fantastiskt roligt. Det kom som en liten chock, men så ska det väl vara med överraskningar. Så det är jättekul, jag är super glad. Absolut, tack. Stort lycka till i framtiden. Tack så mycket.